Hej och välkommen till Palles kök. Ikväll blir det torskrygg. Som vanligt, favoritaffären, Ahlgrens. Och de hade så otroligt fin torsk. Så den fick åka hem. Jag ska rimma den nu. Så får den vila ett tag där. Så jag kommer använda 50 deciliter kallvatten och 1/2 deciliter salt. Sen ska jag lägga min fisk här. Och så ska jag fundera vad jag vill göra till min fisk. Nu har jag blandat ordentligt här så den salt har löst. Så nu ska jag skära portionvis här. Och så lägger jag i saltvatten. Så vill jag ha. Och oftast så vill jag skinn på. Eftersom jag inte vet vad jag ska göra. Så det blir ju lättast så. Fantastiskt torskrigg. Den är väldigt fin. Så. Och så får det vara där. I saltvatten. En sak vet jag. Jag ska använda jordärtskocka. Så det ska jag börja och skala. Sen får vi se vad det blir av. Så, nu är de skalade. Och här ska jag lägga in dem, jordärtskocka. Jag vet inte om jag ska skiva den eller om jag ska göra små tärning. Ja, vi får se. Men jag börjar med att koka vatten, ättika och socker. Jag behöver 1,5 deciliter vatten. Bara med 1/2. Och sen 1 deciliter socker. Så. Och 1/2 deciliter ättika. Nu får det koka här. Så ska jag tills socker smälter. Och sen ska jag lägga in, stänga av platta och lägga in min jordärtskockor i. Så får det stå och dra minst 20 minuter. Nu har socker smält och jag delat i såna bitar faktiskt. Jag valde det istället för att skiva. Så nu får de ligga där och gussa. Så jag ska fundera och försöka få ihop min mat ikväll. Får se om det trillar mig från huvudet. Fler idéer. Så, nu som sagt minst 20 minuter. Det gör ingenting om det står ännu längre. Det är bara gott. Här. Och jag smälter lite smör. Den får lätt falla ner lite eftersom. Sen har jag kommit till sås. Och en schalottenlök. Finhackad. Och en vitlöksklyfta. Som jag har min skärbräda. Och här ska jag koka mina musslor. Jag har Venusmusslor. Som ni ser här.
de ska koka och plocka upp musslor när de är klara så kan använda till servering. Och det jag har kokat kommer jag att göra sås på till min torsk. Så lite, får bli lite transparent genom kylningar, lök och vitlök. Sen in med musslor, vitvin, salt och vitpeppar. Nu är det dags att använda mina musslor. Och sen vitpeppar. Sådär. Vitvin. Och lite salt. Och pommelock. Sådär. Nu är mina musslor klar. Så jag kommer att fiska upp dem. Och sila min sås. Så inte är det massor med sand där. Nu ska jag sila min sås. För man vill inte att det låter massa när man äter. Och det är så obehagligt ljud. Ser ni? Kolla. Så mycket sand det var. Och det vill vi inte. Så en sån där duk från sån där saft. Som man sillar. Och så blir sandfritt middag. Jag gillar färg som ni vet. Och idag så blev jag sugen på att ta en morot och göra såna som jag ska fritera. Jag önskar att jag hade kommit ihåg och köpt en purjolök, för det skulle vara också jättegott. Och grönt och orange, den där färgen tillsammans. Men jag har persilja och det kommer jag att fritera. Så, nu har jag tagit en ugnsform med lite smör. Smör på. Ugn har jag på 100 grader. Och torsk ska komma upp till 45 grader innan temperatur. Så 100 grader mitt i ugnen tror ungefär 20 minuter så har jag fått upp det temperatur vi vill ha. Så, nu smått där formen. Nu ska jag skölja av fisken. Och ska hämta ett papper så jag kan torka den. Och lägger min form där. Och så samma med de andra. Klart. Och nu tar jag lite smör innan jag sätter den i ugnen. Den kan jag spara till min sås. 100 grader, ungefär 20 minuter. Mm. Alltså det doftar. Mm. Jag vill ha en fiskbuljong, en tärning. Bara små sänder. Det är grejer det. Det känns som champagne på nyår. Så. Samma smak från musslor och så. Fisk och buljong. Och nu in med grädda. Åt rätt håll helst. Så. Nu får du koka här. Här har jag
jordärtskocka-skal som jag har grepp ur. Och sen jag sparar dem, torken i ugn, väldigt låg temperatur i flera timmar. Och nu ska jag fritera dem. Vi älskar dem. De är godare än chips, faktiskt. Olja här håller på att värma. Så ska jag fritera mina morötter och jordärtskockeskal. Så det börjar dra ihop så här. Snart så är mina klar. Det blir häftigt med färg. Nu är mina morötter färdiga. Så tar jag upp. Och låt dem rinna till ett papper. Och sen in med nästa. Den går väldigt snabbt också. Den behöver inte så lång tid. Och sist har jag persilja här. Som ska också friteras. Så, och nu är det även persilja färdig. Nu är det bara att vänta på torsk. Oj, det var jag har havskräftor här som jag har gröpt ur skalen och torkat. Och den tänker jag använda någonstans i min tallrik när jag ska plita. Och så vill jag ha dessa ägg, typ, ska jag säga, alltså som en vägg i mitten vill jag ha. Jag är inte känd för att vara bra på mitten och raka linjer, men jag ska försöka göra mitt bästa. Det lyser upp. Det blir en liten detalj för äggorna. Så. Sådär någonting. Kom jag på att jag vill ha. Så det blir inte bara den där trista. Som ett litet smil. Så. Min torsk är klar nu. Och som ni ser. Låt jag rinna av på ett papper. För jag vill inte ha massor med vätska på min tallrik. Så den får stå här och rinna av lite. Nu har min fisk fått rinna lite. Ta de morötter som jag friterar. Lägg på här. Lite wild and crazy. Min havskräfta vill jag är uppe. Så där ja. Jag sa att jag var inte känd för att ta den rakaste. Får skilja på glasögon. Så. Och så nu min sås som har fått koka här ett tag. Jag försöker få lite skum. Min jordärtskocka som jag har friterat så kommer jag använda som en korg där jag har mina tomater i. Sådär.
Så. Vad sött. Så, lite sås. Lite musslor. Och dessa får vi inte glömma. De är helt fantastiska. Jag är helt kär. Men känner den där krispigheten, ättika, smaken. Ja, den var... Testa ni om ni har inte gjort innan. Inlagt jordärtskockor. Det var fantastiskt. Och sen lite persilja på. Så. Och då är torsdagsmiddag klar att serveras.